Jag tänkte att vi skulle fortsätta med hjälpmedlet VoiceOver i den här lektionen. Först av allt så tänkte jag att vi skulle göra en inställning så att man snabbt kan sätta på och stänga av VoiceOver. Och det gör man genom att gå in under inställningar. Gå ner till hjälpmedel. Och om vi scrollar ner här så längst ner finns ett val som heter trippelklicka hem. Här kan man bocka för det hjälpmedlen man vill komma åt genom att trippelklicka på hemknappen. Så jag tar fem fingrar och nyper åt här. Kommer ut till hemskärmen. Och trippelklickar på hemknappen. Och då ser ni att då kommer jag åt de hjälpmedlen som jag har bockat för innan. Och då väljer jag VoiceOver här. Och likaså då så kan jag också trippelklicka en gång till. Och lätt kunna stänga av det hjälpmedlet jag har igång. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite vidare på vad man kan göra med VoiceOver. Och bland annat så kan man ju ha hjälp av detta när man skriver. När man använder VoiceOver för att skriva. Så först så dubbelklickar man här i det textfältet så man får upp tangentbordet. Och sen fungerar det så att med tangentbordet att man för ett finger över tangentbordet. Jag får alltså reda på vilken bokstav det är som jag är över och då dubbeltrycker jag. Likadant med om jag ska göra ett mellanslag. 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 Hej. Och får det uppläst. Vi lämnar anteckningar genom att använda fem fingrar och nypa åt. Så tänkte jag att vi skulle titta vidare på det här med webben. Oavsett om man använder sig av hjälpmedel eller inte, men om man använder en mobil enhet såsom en telefon eller en surfplatta, så är det ju viktigt att ens webbsida är bra anpassad just för mobila enheter. Ofta så innehåller ju webbsidan väldigt mycket olika komponenter såsom länkar, huvudlänkar, sidolänkar, bilder och så vidare. Och det där kan ju vara lite knepigt att orientera bland alla dessa här sakerna. Jag tänkte visa ett bra exempel på hur det kan underlätta med om man använder hjälpmedel på en webbsida. Jag tänkte ta den här fliken låna ladda ner. Som ni ser här uppe efter adressfältet. Så finns det en knapp som heter läsare. Och den dyker upp när man har anpassat webbsidan för mobila enheter och webbläsare i mobila enheter. Och jag öppnar den eller klickar på den, dubbelklicka. Som ni ser här så skalades alla länkar bort
bort sökfältet och så vidare, och det blir en ren textsida, och då blir det ju väldigt lätt att läsa. Här ser ni också att man har lagt in en bildbeskrivning på bilden. Trycker två fingrar för att stoppa talet. Det här är ju väldigt bra faktiskt, oavsett om man använder tal eller inte. Men om man till exempel är ute på en webbsida i en mobiltelefon, så kanske man inte vill ha det allt för plottrigt, utan mera rent. Det var lite tips om hjälpmedlet VoiceOver. Och glöm nu inte det här med att ställa in trippelklick för att kunna stänga av och sätta på VoiceOver.